Jag tror egentligen faktiskt att orsaken kanske till att jag överhuvudtaget började skriva var det att min mamma alltid läste för oss på kvällarna. Hon satt här på min sängkant här i hörnet där borta och så läste hon för oss varenda kväll. Och via det så tror jag att jag lärde mig att via ord och böcker så kan man gå nära sånt som kanske annars är svårt att tala om och kanske svårt att stå ut med, sånt som är hemskt, hemskt viktigt. Så att redan när jag var hemskt liten så sa jag alltid att när jag blir stor så ska jag skriva böcker. Och sen skrev jag min första bok när jag var 6 faktiskt, fast den har ju aldrig kommit ut. Men jag har den kvar. Jag sitter i rummet med 4 fönster och väver min väv om Arnaia och hennes 4 män. Fadern som kastade bort henne. Maken som reste ifrån henne. Mannen som svarade henne med tystnad. Sonen som är framtiden och oron. För att se mönstret måste jag ha väven på avstånd. Men jag väver ur en dröm om närhet. När jag är här har jag ett alldeles speciellt förhållande till tiden. Eller kanske jag borde säga tidlösheten. För jag har tillbringat alla mitt livs somrar på det här stället och också numera. Ofta andra tider av året. Men alla min barndoms somrar sen jag var 4-5 år gammal har jag varit här. Så att när jag kommer ut hit så har jag en känsla av att jag inte har en aning om ifall jag är 9 år eller 90 år. Och allt löper ihop som en enda stor ring. Jag tror att jag aldrig någonsin har så lätt att gå djupt in och långt ner i mig själv som när jag är här. Och det är ju en förutsättning för att kunna skriva. Jag ser generationerna runt mig här på något sätt på en gång så här och inom varandra. Jag till exempel kan se min mamma som älskar det här stället lika mycket som jag. Hur hon går här med sin vita hatt på huvudet och satt där på berget och sprita ärtor och rensa svarta vinbär. Och jag kan se mina syskon springa upp och ner för de här klipporna och mina egna barn när de var små, min systers barn som var här upp och ner för de här klipporna och ner till stranden här borta. Och nu är det ju också så där att jag kan se mitt eget barnbarn, så att här finns nu då den tredje generationen som jag kan se för mitt inre öga på de här klipporna. Och en av orsakerna till att det är så mycket bättre att vara här och skriva än någon annanstans är just det att verkligheten blir helt annorlunda för mig här ute. Det som finns någonstans inom mig, minnen och känslor och associationer och drömmar och tankar, det störs inte alls på samma sätt här ute av allt möjligt som kommer på. Jag går genom en tunnel. Den är mycket lång och mörk. Då ljusnar det. Jag stiger in i ett rum som är vitt och alldeles tomt. Det är högt i tak. Fönstren är höga och smala.
kala grenar mot en gråtung himmel utanför. Framme vid fönstret står en kvinna med ryggen till. Hon är svartklädd. Hon lutar sig mot fönstret. Jag går fram mot henne. Vad hon är lycklig, tänker jag medan jag går. Detta är hennes rum. Det är hon som rår om det. Hon får bo här. Det är hennes rum och hennes liv. I detsamma är jag framme. Och kvinnan vid fönstret vänder sig om. Och är jag. Det var väl ungefär sådär en 10 år före det jag första gången kom in i den här lägenheten som jag hade den här drömmen. Och mitt liv på den tiden var helt annorlunda. Vi bodde i ett radhus ute i Esbo, i Edvik. 4 ungar och hund och kar och jag och massor med grannar och vänner och kompisar som rusade ut och in. Och ett förfärligt liv och hallå dygnet runt. Och det var ljud och det var känsloträngsel. Det var jättestora fönster och man undrar ju många gånger hur de där fönstren höll både för det tryck som kom inifrån när folk ville kasta sig ut och det tryck som kom utifrån när de ville tränga sig in. Vårt sovrum då på den tiden, det var väldigt litet och smått. Där rymdes egentligen inte mera än den här ganska breda dubbelsängen. Och när jag drömde den här drömmen så då sov jag faktiskt med huvud i bokhyllan och med fötterna på skrivbordsstolen praktiskt taget. För mitt skrivbord stod också i det här sovrummet. Så att situationen var någonting helt annat än den som jag kom in i den här drömmen. Och den kom jag sen ihåg då emellanåt, för den var en sån kontrast till det liv jag levde på den tiden. Något år senare började jag sen skriva de texter som ingår i århundradets kärlekssaga. Och ytterligare några år senare kom den ut. Sen blev Henrik sjuk. Och den ena efter den andra av barnen flyttade ut och försvann. Och Henrik dog. Och slutligen var det den yngsta dottern och hunden och jag kvar i det här radhuset. Och i den situationen läste jag då en senhöst söndag en annons i tidningen om att det fanns en ledig lägenhet i min barndoms stadsdel. Så att jag kom då in till Helsingfors en sen eftermiddag när det inte längre fanns löv på träden. Och så kommer jag då, öppnar jag dörren och så stiger jag in i min dröm som jag hade haft 10 år tidigare. Utan att jag hade en aning om det så var det alltså på det sättet att min mormor hade bott här på 20-talet. Ett antal år i slutet av 20-talet tillsammans med 4 av sina 6 barn. Och när jag då talade med min moster om det här så kom hon hit och tittade och slog ihop händerna och sa att oj, här var flickornas rum, det var ju här vi sov, din mamma och jag. Och så bad jag min pappa komma och se på den här lägenheten och pappa stannade innanför dörren precis som jag. Och så sa han, ja det var ju här vi vigdes, mamma och jag. Han gav sig av en dag, och det är länge sedan. Det svåraste är inte att han reste, att han inte längre finns här. Det svåra är att jag älskade honom, men slutade älska honom. Och att han sedan aldrig kunde mäta sig med den han en gång var. Kanske han reste därför att han kände att någonting hade hänt med kärleken. Han reste för sin skull. Och min. Han reste. Vad händer den som kärleken har lämnat? Svårt att bli övergiven. Svårt att älska mest. Men lika svårt att vara den som slutar älska.
Den som borde gå, men inte går. Den som inte går, men sviker. Och i samma stund som sveket dödar, vet man att man älskade. Att det var då. Att det är över. Tidigare så skrev jag mot natten, det vill säga jag försökte vänta ut hela min familj och tills de sov och tills det blev tyst och min tid så här. Och då kunde det ju gå så att jag gick och la mig först någon gång i gryningen. Och numera gör jag egentligen tvärtom. Jag vaknar hemskt tidigt och så för det mesta och så stiger jag upp och så stannar jag på något vis kvar i nattens stämning. Alltså jag skriver ur natten på ett sätt. Och sitter och går igenom tankar och drömmar hemskt mycket. Och associationer och ord och formuleringar. Jag får faktiskt hemskt mycket formuleringar när jag sover. Jag tror att jag är mycket fiffigare när jag sover än när jag är vaken. När alltså hjärnan inte kommer åt att börja gallra och störa och hemma och ordna. Så att det är faktiskt ett sätt att leva. Och jag har svårt att låta bli. Jag tycker hemskt illa om såna dagar när jag, det händer ju ibland att jag måste rusa iväg någonstans och att jag inte hinner. Kan du skriva idag? Ja. Det är egentligen faktiskt så här med mitt skrivande att jag har en känsla av att jag är tvungen att skriva. Att jag måste göra det för min egen skull. Jag tänker egentligen, jag är egentligen aldrig på någon läsare när jag skriver, utan jag skriver för min egen skull. Utom kanske faktiskt när jag skrev århundradets kärlekssaga, eller de texter som jag höll på med i 2-3 år. Som sen till en del då finns publicerade i århundradets kärlekssaga. Dem skrev jag dels för att reda ut saker för mig själv, alla motstridiga känslor och stämningar och det som kändes ganska svårt och obegripligt och kanske till och med outhärdligt ibland. Och jag hade aldrig någonsin tänkt publicera de där texterna. Men jag tror ju att jag någonstans innerst inne hade en sån här liten förhoppning om att jag någon gång skulle våga ta fram dem och visa dem för den som jag skrev dem för. De vänder ju sig direkt till en du-person. Alltså den är ju också dedicerad, den här boken, till Henrik. I den förhoppningen att sånt som jag försökte säga på andra sätt, på många andra sätt, som jag tyckte att aldrig gick fram, att det hade haft en möjlighet att gå fram då direkt, eftersom han ju fungerar 99% på något sätt på en sån här konstnärlig nivå. Och det var väl också på det sättet att jag tror att det kanske var enda möjligheten att nå fram. Men att vi hade aldrig tänkt ge ut dem som bok. Så att det var, på det sättet är det ju egentligen annorlunda än allt annat jag har skrivit. Nådde ni fram? Säg det. Du har ju lite kritiserats för att torgföra ditt privatliv i samband med den boken. No, det är nog en sån där, vad ska vi säga, en sån invändning som jag tror att man får om man, ja, i synnerhet om man är kvinna alltså, men om man skriver ganska direkt om sina egna känslor och upplevelser. Egentligen så skulle jag säga att jag tycker att det, eller jag ser det som dels ett slags förtroende för medmänniskorna, att man vill och vågar och kan dela med sig av det som är det svåraste och det bästa i livet. Och sen tror jag på något sätt också att ju personligare man är, desto större chanser har man liksom att nå fram till andra människor. Och den har ju fått ett fantastiskt gensvar, måste jag säga. Det är ganska märkligt att tänka sig att texter som jag faktiskt skrev enbart för mig själv, eller möjligen för en du-person, att de har
de har nått så pass många. Det skrämmer dig inte att där ute finns en massa främlingar som känner dig ganska bra? Jag kan inte, för det första kan jag inte tänka på det ett enda ögonblick när jag skriver, och för det andra så är det ju nog en sanning med modifikation att människor skulle känna mig, därför att de känner naturligtvis en del, det är klart. Och det är klart att alla böcker säger ju väldigt mycket om den som har skrivit dem. Eller ska jag säga, tror sig känna dig? Jo, men jo, just det. Men man måste ju, nu håller man ju alltid en kärna för sig själv, och det finns ju ingen annan som kan dra gränserna än vad man kan göra själv. Så det där är jag tycker att det är ett hemskt spännande tema, det här med författarens förhållande till sitt material, till verkligheten. Och det finns ju lika många varianter på det temat som det finns skrivande människor faktiskt. Och man kan ju också göra autenticiteten till ett slags varumärke eller ett stilmedel. Bara man etablerar ett förtroende alltså med läsarna, så kan man ljuga precis så mycket man vill. Och ett faktum är ju att en av mina böcker, den som heter Storfångaren, som kom 89, den har som motto en mening som lyder så här: tro inte ett ord av vad jag säger. Allt är sant. Och det skulle jag väl säga att någonstans alltså är mitt credo i sammanhanget. Henrik sa det förresten hemskt bra också en gång. Han sa i en intervju så här att jag omformar sanningen till en sannare helhet. Och det är alltså ett sätt egentligen att säga samma sak, att man för att tala sanning, för att kunna berätta någonting som man vill säga, så är man tvungen att ljuga en hel del. Men man måste naturligtvis ha ett sånt förhållande till läsaren att läsaren tar emot det som något slags sanning. Också om det är mycket subjektiv sanning, eller en tillrättalad sanning, eller en avsiktlig förvrängning, men i alla fall. Sen är det ju en annan sak att man, tror jag alltid när man skriver, så berättar man ju någonstans mycket viktiga saker om sig själv. Men jag tror inte alltid att det är de sakerna man själv tror att man talar om, utan det är helt andra. Märta Tikkanen här som gäst ikväll. Vi är väldigt glada att se dig här. Det är med stor glädje och stort intresse. Vi har läst din bok, en del av oss åtminstone har läst den. Och resten blir ikväll bekanta med den. Det de själva inte var mäktiga men behövde skapade mig. Hängivenhet, förtröstan, oförnuftigt hopp trots allt. Och trohet. Framförallt trohet. Så ville de se mig. Den för alla andra ointagliga. Den alltid pålitliga. Evigt väntande. Den oföränderliga i en värld av utmaningar, irrfärder och kaos. Den man längtar efter. Den man saknar. Den man någon gång tänker vända hem till och berätta allting för. De ville ha längtan och saknad. Och kallade dem Penelope. Jag är Arnaia. Jag tänker ju en stund före du kommer fram till att det här är ju faktiskt en litterär teknik som du har tillägnat dig. Ja, det där är ett hemskt intressant tema som jag egentligen gärna utlägger om.
För att en av orsakerna till att jag har valt de här myterna som utgångspunkt är just det att när man väljer en annan gestalt som man går in i så kan man distansera sig till sig själv och till det som är ens egna utgångspunkter. Man kan krypa in i en annan person, en annan gestalt, och det ger en bestämda ramar. Så att man kan helt plötsligt finna att man är tvungen att utveckla någonting som man själv personligen till exempel aldrig, åtminstone på ytplanet, har upplevt och varit med om. Och samtidigt så ger det en alltså en viss, vad ska vi säga, en viss gräns för hur långt man kan gå. Och det var väldigt viktigt i den här Arnaia, för att jag bröt nämligen ut en bit av det stora tema som jag egentligen hade försökt behandla. Det var för stort och det var en av orsakerna till att det inte gick, så att jag tog den här biten av det. Och det är det som myten också hjälper en med, att man kan liksom begränsa. Och det är ju en, i allt konstnärligt skapande så är det väl kanske den största och viktigaste biten. Tror du att du har blivit offer för myten om dig själv? Nu kan det ju hända ibland att det ligger någonting i det, för att just för att människor kanske då tror att jag är någonting som jag kanske inte egentligen alls är i själva verket. Och också kanske för att jag ränner runt ganska mycket under en del perioder och berättar och skriver och just när en bok har kommit ut till exempel så brukar jag försöka tacka ja till en hel del av de intervjuer som man vill ställa och så här, för att jag tycker att det kanske når människor och kanske kan säga någonting samtidigt. Så att nu kan det ju hända att det på det sättet blir en sån här något slags fasad som nu inte egentligen kanske är jag själv. Henrik Tikkanens utomordentliga aforismer, de är ju så vansinnigt bra. Innan jag är framme, medan jag går över gården, medan regnet faller, medan löven virvlar, mister jag rösten. Vet. Men vill inte veta. Väntar på det som ska komma. Det som inte kan hända. Det som skedde. Det är kanske just för det så konkreta bilder du har i dina texter som gör att folk känner igen sig. Jag är hemskt glad över att höra det här, att man känner igen sig, men jag har lärt mig numera att jag ofta, om jag har en möjlighet, så säger jag att jag till exempel, vad känner du igen? För det tycker jag är så, ja, det är så fascinerande, för att människor känner igen sig efter olika saker. Ja, överhuvudtaget så känner man väl igen på det sättet, någonstans på ett ganska djupt plan eller någonting som man reagerar för, någonting som man känner igen, men det är hemskt svårt att sätta fingret på det. Hända, det är någonting som egentligen är det ganska farligt med en del av dina texter, för de talar till något sånt här som man egentligen kanske inte själv är riktigt medveten om, som man inte riktigt vill kännas vid och allt det här. Ja, och som du plötsligt får att stiga några varv. Ja, så står där på pappret så tycker man, herregud, jo, just så där. Så är jag tycker ju att hemskt mycket. Läser män det också? No, det är ju ett statistiskt faktum faktiskt att kvinnor läser böcker skrivna av kvinnor och av män. Och män läser böcker skrivna av män. Men du måste säga att jag är många gånger förvånad mig över det här att män inte är desto mer nyfikna på kvinnor. När de är så vanvettigt nyfikna på kastspön och jaktplan och allt möjligt. Men kvinnor som de ändå ska leva tillsammans med, de flesta av dem. Jag tycker inte att det är så intressant att pejla djupen, medan jag åtminstone alltid blir oerhört fascinerad av hur män tänker och funderar och försöker lista ut det, bland annat också via böcker och inte bara så där via mina söner och andra män. Jag har ställt dig betydligt flera frågor än du har ställt mig. Varför är du inte nyfiken på mig? Å andra sidan har du låtit bli att svara på de flesta, så det tar ut varann. Ord blir bara naknare med tiden. Allt ska vändas mot dig. Du skriver nästan alltid om kärlek. Varför? För att jag tycker att det varken finns någonting mera stimulerande eller någonting svårare slutligen. Det finns väl ingenting som är så nära det
banala och det fullständigt omöjliga. Och samtidigt tycker jag att det finns få väsentligare saker i livet, verkligen. Jag tycker att jag tror att alla människor egentligen hoppas på och längtar efter närhet till någon annan människa. Och att i den längtan och de förhoppningar vi alla har så kommer det fram så väldigt mycket av svårigheterna, av motsättningarna, av missförstånden, av alla tillkortakommanden och felslagna förväntningar. Och liksom samtidigt det här väldigt okrugliga hos människor som jag tycker är så hemskt fint, det här att man egentligen ändå aldrig nästan aldrig ger upp hoppet. Man tror ändå alltid att kanske ska det lyckas. Men jag tror ju faktiskt egentligen att som det står i, tror jag, ett par av mina böcker, att den som älskar kan aldrig förlora. Jag tror att det är viktigare att älska än att älskas slutligen. Det allra viktigaste är att man inte stelnar, utan att man har förmågan att känna. Och att om det finns någonting som är is och död, så är det inte hat utan likgiltighet. Väljer du den omöjliga kärleken? Ja, det tror jag alltså att jag gör. Jag tror att det är så här att jag alltid utsätter mig för de här gulhögda vargarna då. De här som på något sätt är en utmaning för mig. Där ingenting är självklart och där jag inte ett ögonblick vet hur det här ska sluta. Och kan du verkligen välja? Ja, jag tycker att jag gör det för att jag tycker att varje minut och varje sekund är ju hela tiden val. Det här eller inte här, den här eller inte den här. Men drabbas du inte av det mera? Jo, men jag tycker att man väljer att drabbas. Jag tror inte alltså att jag tror inte att det sker av en slump eller av någon slags blint öde, utan jag är väldigt mycket emot alltså sån här ödestro alla gånger, utan jag är ganska säker på att en kvinna är en person som väljer, som Marilyn French säger, alltså a woman is a person who makes choices, att man väljer att utsätta sig. Jag tycker att till exempel att under olika perioder av livet så har jag ju till exempel varit olika, ibland så liksom så man sluten på något sätt, man är inte mottaglig för att utsätta sig för känslor, och ibland så är man väldigt öppen för det. Men varför skulle man utsätta sig, eller varför skulle man välja det omöjliga? Därför att man behöver det. Därför att det är någonting i ens personlighet som kräver utmaningar, som kräver det som är för svårt. Jag väljer det alltså på alla plan. Varenda bok jag har skrivit är alltså en utmaning mot mig själv. Och varenda kärlek jag har haft i mitt liv är utmaningar alltså. Har varit en utmaning på ett eller annat sätt. Det är aldrig någonting som... Eller jag väljer aldrig det som på något sätt är självklart, som jag kan ta för givet. Där jag kan så att säga slå mig till ro och vila ut i någon slags trygghet. Utan kärlek är ovisshet. Utsätt dig, har jag skrivit i den här senaste boken. Ta emot det som förgör dig. Den enda tryggheten är ovisshet, så står det också. Och det är... Jag tror att det är ett sätt att leva alltså. Men vad skulle hända om du skulle välja den möjliga kärleken? Ja, för det första vet jag inte hur det skulle se ut. Men för det andra så tror jag ju att jag skulle hitta någonting alltså också i den då som skulle kännas omöjligt. Eller som jag skulle få stångas emot. Som skulle sätta mig alltså, köra in mig i ett hörn. Och jag tror att jag behöver det. Både för mitt liv och för mitt skrivande helt enkelt. Och det är ju så här faktiskt att det är så här otroligt intresslade. Så att jag egentligen faktiskt har svårt att många gånger att veta vad som kommer först. Vad som slutligen är bevekelsegrunden alltså. Om det är så att jag behöver någonting omöjligt för att kunna skriva vidare. Det är en lite otäck tanke. Thank you.
Du rörde vid mig mera än någon del av oss hade tänkt sig. Nu kan ingen av oss hejda stenarna att rulla snabbare och snabbare. Vad hade du tänkt ha mig till? Jag tar mig vid handen när ingen finns som kan tala lugnande. Som om handen var någon annans. Och går ner till fjärden som är försvunnen bortom den första udden. Bara de grå och vita nyanserna. Vinterns färger. Som om det inte redan var nog med mörker och avstånd. Fastfrusna känslor. Havet är bundet, men gillar det inte. Det dånar långt bort. Ingen närhet och inga förhoppningar. Ingenting finns eller kommer att finnas. Annat än tomheten. Lugnande. Jag sitter i rummet med fyra fönster, väver min väv, ser ut mot havet, Islanden långt borta. Detta är ett hav utan vågor, i väntan på att isen ska gå. Allt nytt och ingenting omöjligt. Snart. Jag behöver denna ro i väven. Mönstret tar form också när jag inte kan se det. För att se mönstret måste jag ha väven på avstånd. Men jag väver ur en dröm om närhet.